Gary? Uppvärmningen är igång nu, så att det finns inte så mycket vi kan göra här. Så vi får väl helt enkelt ta en paus då. Pingis? Pingis, bra. Alltså, vad fan sysslar ni med? Vi ska leverera 20 plåtar på 3 dagar, så jag förutsätter att ni lägger på en rem. Dessutom måste vi speeda upp processen. Så jag har med mig, vad heter du? Sven-Ole Larsson. Sven-Ole Larsson, han är expert, han kan de här grejerna. Det är rökning förbjuden här. Och dessutom, du, han får vara hur mycket expert han vill. Uppvärmningsprocessen tar den tiden tar. Ja, men kan vi sluta med det här jävla tjafset nu? Nu gäller en sak här, det är jobba! Jo, du förstår det. Om vi bara ökar trycket här med 20%, så innebär det att vi kommer kunna spara 58 minuter per enhet. Det tog biljoner år för moder natur att skapa ett stycke metall. Och du tjafsar om en timme. Det här kommer inte funka. Jo, men det är ju bara... Tro mig! Jag har jobbat här i 15 år. Ja, det är ingenjör Larsson. Ja, det är bara att trycka på den gröna knappen. Ja. Hej. Ska det vara? Det kommer ju sprängas när som helst. Spring då för helvete! Det gjorde du bra. Det kunde gått riktigt illa det. Har du experten? Du glömde den här, ju. Alltså, detta har inte hänt. Ingen får veta, inte en jävel får veta något av detta. Kom ihåg det, du. Hallå? Kungen? Jag såg just, det var ju trevligt hur du lyckades släcka elden sådär. All respekt, så att säga. Om landet hade haft fler killar som du skulle, oj. Ja, självfallet, om du är i Stockholm så är det bara att komma upp på slottet för ett par drinkar. Så skulle kunna ge dig en liten modest check med några nollor också. Ja. Vad tycker du vi ska göra med de här 2 nollorna? Ja... Fotmassage kanske? Ja. Självfallet. På kunglig order ska jag se till att de ger dig fotmassage när helst du önskar. Ja, hej. Tala närmre, håll telefon in till din mun. Låt oss låtsas, vi är ensamma en stund. Jag ber dem sänka grammofonen som står på. Och du får säga till din vän, han måste gå.
Han måste gå.